Bragge, debut i Superettan. Hur känns det? Det känns jättebra. Sjukt kul att springa ut här. Det var ju fantastiskt stöd vi fick från läktarna idag. Hela tiden och mot slutet när det blev lite tillbakatryckta så sjöng bara fansen ännu mer. Så att det var en fantastiskt fin debut att få vinna dessutom. Hur ser du på din egna insats överlag? Ja, jag tyckte det var ganska bra. Det var kontrollerat och ville ha boll och vände och var inblandad i första målet. Och sen krigade jag mycket. Det gav mig inte. Jag skulle ha den här segern och det tycker jag gjorde. Sen så har jag haft lite problem nu med en liten ljumske eller höftböjare om man ska kalla det. Och det var skönt att det håller och att jag fick 90 minuter. Så fortsätter jag så här så har jag förhoppningsvis ännu mer ork hela matchen. Kände att det tog lite på krafterna i slutet. Springa så som jag gjorde. Det var ju bra första halvlek från er sida och sen andra halvlek tappar vi lite kvalitet. Varför tror du vi gör det? Nej, jag tror att det är en kombination lite av att vi blir väldigt, alltså inte nöjda, men vi pratade om det i paus att vi inte skulle bli nöjda. Men Brommapojkarna kom ut med en helt annan inställning. De spelar ett pressspel när de liksom egentligen bara trycker upp allting och kör man-man nästan. Och, ja, vi blir lite, jag vet inte, vi blir lite tillbaka tycker jag. Och sen så när de får målet då blir det lite stressigt, men vi reder ut det till slut. Jag vet inte, vi kanske blir lite trötta också. Vi gjorde en väldigt fin första halvlek tycker jag. Så grattis till segern. Tack så mycket.